Så då kör vi igång. Jag skulle bara kort vilja säga god morgon och välkomna hit till Vetenskap och allmänhets heldag här. Vår arena för forskning och demokrati här i Almedalen. Hoppas alla har hunnit få i sig lite finsk frukost. Jag heter Gustav Bolin och är tillförordnad generalsekreterare här och med mig här på scenen står David Borgström som är vår projektledare för Almedalen. Vad är det vi ska få vara med om här under dagen, David? Ja, tack så mycket, Gustav. Välkomna allesammans. Vi, kommer, vi har ett fullspäckat schema här idag. Vi kommer bland annat att diskutera tilliten till vetenskapliga institutioner. Vi kommer att diskutera ungas intresse för naturvetenskap och matematik, framtidens finansiering av forskning och innovation, och vi kommer även diskutera eh, hur framtidens akademiska ledare eh, kan komma att se ut. Och mycket, mycket mer. Mycket godbitar där helt enkelt. Och sen ska vi ju också säga att eh, vi avslutar det hela med ett eh, mingel och ett quiz eh, som man är mycket välkommen till som drar igång 17.45 och håller på ända till 19. Men med det är det dags att dra igång den första programpunkten och det är Hanna Holmen som är här. Då vill vi välkomna upp Janne Wikström. Tusen, tusen tack Gustav och David och inte bara ni utan hela ert underbara gäng på Vetenskap och Allmänhet. Jag har haft äran och glädjen att samarbeta med er i sju, åtta år här och är jätteglad för den sakens skull. Jo, precis som Gustav sa så jag heter Janne Wikström kommer från Hanaholmen, Kulturcentrum för Sverige och Finland, som vi kan se här, vår roll-up. Vårt arbete, vårt uppdrag handlar om att utveckla och stötta, stärka samarbetet mellan länderna inom alla samhällssektorer, hela samhället, jag själv jobbar med ett projekt som heter Hana Akademi och det står för utbildnings och forskningspolitiskt samarbete mellan länderna. Och då är ju i Sverige var en väldigt naturlig samarbetspartner för oss på Hanna Holmen. Lite senare här inne i samtalet ska jag bjuda upp också min kollega, vår VD Gunnar Kronman. Men före det ska jag prata lite grann om en färsk som, som vi har gjort. Och God morgon också till er alla som är med digitalt här, eller god eftermiddag om ni tittar på det senare, inspelningen och så. Och ni som är här hoppas ni hinner här hämta finsk frukost och fika, och med gott svenskt pålägg, eh, för, för, för det här att orka med hela dagen. Och utöver Gunvor, som jag redan nämnde, så kommer ju också naturligtvis Gustav, att joina oss här på scen och berätta om enkätarbete, barometerarbete kring tillit, frågorna tilliten till vetenskapen och forskarsamfundet. Uh, och vi får också Beate Schirma här från Linnéuniversitetet och tankesmedjan Humtank, eller som är en intresseorganisation för samtliga humanistiska utbildningar, utbildningar i humaniora vid svenska universitet. De, de kommer att joina mig här på scen om en stund. Vi hade också utannonserat att en tidigare kulturminister och försvarsminister från Finland, Stefan Wallin, hade medverkat i det här. Tyvärr fick han förhinder, han landar faktiskt nu vilken minut som helst på flygplatsen här, han hade försenade flyg. så, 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 så det här. Tyvärr missar han det här samtalet. Men jo, till lite temat för oss idag. Vem ska jag tro på? Så sjöng Thomas DiLeva redan för 36 år, och fortfarande söker vi svar på den frågan. Men, men idag ska vi i emellertid också söka i andra källor än popsångar. Precis som jag nämnde här så var, har genomfört en del enkäter här i 20 år. Ni berättade igår om att ni har gjort den här forskarbarometern i Sverige och vi på Hanaholmen har nu från och med 23 satt igång en barometerprocess för att ta tempen på kvantiteten och kvaliteten av samverkan mellan våra länder, Finland och Sverige, inom alla områden. Och nu idag tittar vi i synnerhet på, på vetenskap och forskning, utbildning och försvaret och säkerhetsfrågor här i samtalet. Här ser ni programbeskrivningen. och här första substansbilden är egentligen ett citat från Nordiska ministerrådets rapport några år tillbaka. Vi i Norden pratar ju ofta om skogen som det gröna guldet, framförallt i Sverige och Finland. Kanske inte Danmark och Island på samma sätt, Norge är någonstans där mittemellan. men Finland och Sverige vill ju beteckna sig som skogsländer och att skogen är det gröna guldet och som ligger mycket bakom vårt välstånd. Och, och, och välfärd. Men man har också, framförallt allt inom samhällsvetenskaper men också mer allmänt i samhällsdebatten nu de senaste årtionden börjat betona tilliten i våra samhällen, tilltron till myndigheter, men också tilliten mellan invånarna och tilliten till, till välfärdstjänster och olika andra institutioner, också tilliten till politiker, polis, försvar, den här typen av frågor. Man har börjat kalla det för det nordiska guldet. Här i den här rapporten från 2017 så, så sammanfattar de då de här två förklaringsmodellerna eller perspektiven på uppkomsten av social tillit. Det, den ena som betonar mera sociala och informella förhållanden kanske i samhället, och den andra då, institutionella. Och som jag sa, det snackas mycket om tillit och förtroende i våra samhällen och det, det rapporteras i medier och olika institutioner låter göra olika typer av anketer och barometrar och opinionsundersökningar. Det finns en massa olika upplägg och namn för dem. Här är bara ett exempel för att väcka er nyfikenhet i den här frågan. Den till höger på bilden är från september 22, för nio månader, åtta månader sedan. Officerstidningen som ges ut av Officersförbundet här i Sverige konstaterar, tolkar som undersökningen som en stor här barometersamling här i, i, i Sverige. Då att litet förtroende för svensk försvarsförmåga vid väpnat angrepp. Och sen då hänvisar högkvarteret vid Försvarsmakten här i Sverige ett halvår senare, mars 23 nu här för några månader sen– tolkar förtroendebarometern, som också då ingår i det här stora SOM-materialet, att förtroendet för Försvarsmakten i topp så, så, det, det finns många källor och, och också många tolkningar av egentligen en och samma källa i, i de här tillitsfrågorna. Men den här enkäten som vi på Hanaholmen om den här samverkan har låtit göra, här på bilden sliden ser ni då eh, några av de mest iögonfallande resultat. Och, och, och Tilliten till, till vetenskapen är väldigt hög i våra länder. Och, och, och Det är ingen större skillnad mellan länderna och inte heller faktiskt mellan vetenskapsområden. Vi återkommer senare till, till, till det här just då jag bjuder upp Gustav och Beate här på scen så, som är experter på det här med, med, med tilliten till vetenskap i allmänhet men också då humaniora i synnerhet och, och det perspektivet som Beate står för. Men det så, som kanske är av stort intresse för allmänheten men också de som jobbar med, med, med kommunikation i, i, i krishantering och försvarsfrågor och så, är att den här enkäten som gjordes i Finland nu här i april, där man frågade finländarna om hur de förhåller sig till det här, eh, Sveriges försvar påståenden om Sverige. som nummer sju här, Sverige framstår som ett land med starkt militärt försvar, där är det bara 16% procent som instämmer. Medan man lite tidigare i år i februari gjorde samma enkät, motsvarande enkät med samma frågor här i Sverige, vad svenskar tror om Finlands försvars så så är det 59 procent som instämmer med det här påståendet. Nå jo, det här är lite att dramatisera också då, väcka uppmärksamhet. Och orsaken, motivet till att jag lyfter fram det här. Jag är själv lite grann tack vare mitt jobb insatt i också svensk krisberedskap och Hanna Holmen har ett jättefint Uh, krishanteringsprogram, Hanaholmen-initiativet, där aktörer från Sverige och Finland för samman, och berättar mer om det här lite senare under dagens samtal. och Tack vare det har jag också lärt mig, och jag hoppas att allmänheten i Finland också lär sig, att det här svenska försvaret inte är lika nedrustat nu, 23 som det var för tio år sedan, då det till exempel inte fanns någon no, no uh, truppförband här på Gotland och i, i ingen liksom, fysisk militär närvaro av svenska försvaret. Men nu har man ju igen rustat upp och det här har inte kanske finländska allmänheten riktigt snappa upp. Den här typen av kunskap och opinioner kommer ju alltid med en viss fördröjning. Jo, här då igen den här sammanfattande om det mest i ögonfallande. Men nog om det. Då. Inom vilka områden ska våra länder samarbeta? Va, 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 vad tror svenskar och finländare om det? Här ser ni finländarnas åsikter nu i april. Det som var överlägset mest populära som, som, som samarbetsområde, eller som fick det största understödet, att där ska våra länder definitivt samarbeta, det är krisberedskap. Man kunde välja fler, ett, eller två eller tre alternativ, eller max tre fick man välja bland de här. Och sen kommer då forskning och utbildning, och det är ju jag tacksam för. Det är mitt jobb att utveckla samarbetet inom det, och jag hoppas att ni alla här som är intresserade av forskning och demokrati ser också det som en, en god nyhet. Migration och flyktingfrågor kommer också ganska högt, klimatfrågor, näringslivet arbetsmarknaden, men däremot kulturutbyte och samarbete mellan kulturinstitutioner i de olika länderna ses inte som så viktigt här. Och motsvarande i Sverige. Här är det ännu fler, en ännu större andel som anser att krisberedskap är det viktigaste samarbetsområdet, och fält av energifrågor. No, I februari, i synnerhet mitt i vintern, var ju energifrågan väldigt på tapeten, också det här att då, då, Sydsverige var tvungen att använda det finländska stamnätet för, för att få el från norra Sverige. så fanns ganska mycket i, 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 I då, då, då det här nätet i i, I Sverige inte räckte till för distributionen. så, så då var det ju på inte kanske alla men många personer släpper den frågan. Forskning och utbildning här också högt, 30 tacksamt för mitt perspektiv igen. Och kulturutbyte och lite längre ner. Ja, det glömde jag säga faktiskt här inledningsvis, det var bra att jag hade plockat in den här mitt i presentationen, att vi har Menti igång om ni vill ställa frågor angående de här enkäterna som Gustav och jag kommer att hänvisa till här specifikt om dem, eller de här tillitsfrågorna i våra länder, samarbetet mellan våra länder inom de här olika områden, Så gå in på menti.com och använd den här koden 2992 1996. 1996 där, där, där Ni ser den och jag kommer att upprepa den här bilden här ett par gånger också. Bakgrunden till att vi gör just den här typen av, av enkäter och, och har satt igång den här som än så länge är ganska unik, den här bilaterala barometern om samverkan mellan Sverige och Finland. Att, att vår huvudman, som då är Holmen huvudman, alltså är kulturfonden för Sverige och Finland. Och, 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 och det här, vi anställda på Hanna Holmen och vår det här ledning med, med, med förtroendevalda våra, de, vår direktion och kulturfondens styrelse utnämns faktiskt av regeringarna i Finland och Sverige, så den vägen har vi en så här ganska representativ ledning, förtroendeledning på Hanaholmen och kulturfonden för Sverige och Finland. Att vi behöver dataanalyser av det som lyfts fram i debatten för att skapa tidsserier, och just det här som jag sa, kvalitet omfattning av samverkan. Det har gjorts opinionsundersökningar mer, det handlar om Sverigebilden i Finland och Finlandsbilden i Sverige, men det är inte samma sak. Vi vill göra något nytt här nu lite, och då, just med det här syftet att väcka medial uppmärksamhet och lyfta fram de här frågorna för allmänheten. Och att allmänheten kan engagera sig i bäst själva också i det här samverkan mellan länderna. Men också då, de här punkterna två och tre här, att det blir internt och i vårt samarbete med intressenter i Sverige och Finland ett viktigt och nyttigt verktyg. Och såklart det uppenbara att barometrar är tidsserier. Och Nu under 20-talet, de kommande åren, kommer vi att genomföra den här åtminstone tre gånger. Nu, den publiceras i sin helhet 20 september, och Gunvor kanske kan nämna lite om varför just då, här lite senare. Och, och, och då kommer ni att få ta del av det som en digital publikation, men den trycks också och, och finns nedbruten på, på nätet inom olika samhällssektorer och med intervjuer och, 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 och sånt som backar upp innehållet. Och 25 fyller Hanaholmen faktiskt 50 år, så, så då passar det ju att ha den här i en upprepa med, med två års mellanrum. Och sen 27 naturligtvis också. Men det här med tillit då, om man tittar igen lite mer konceptuellt, om jag återgår lite till det vad jag sa där inledningsvis om det här tillit som det gröna guldet. Tillit förutsätter ju kunskap, och kunskap förutsätter intresse, om man tänker på en sån här tillitscirkel på sätt och vis, att man ska vara intresserad av något för att lära sig om det, och, och, och det här intresset och kunskapen skapar då tilltro till det. Och, och här är då... I, från våra enkäter som vi har gjort den här våren. Vad angående Sverige är finländare mest intresserade av att lära sig mer om? Och här har man kunnat välja flera alternativ i enkäterna. Det är allmän samhällsdiskussion, det är säkerhetspolitik, det är historia, näringsliv och marknad, arbetsmarknad. Framför allt de här fyra så, så, som dominerar intresset här. Och motsvarande eh, ja, här, det, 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 det var finländare det här, och här är vad man i, i, i Sverige igen är intresserad av angående Finland. Så Finlands historia, samhällsdebatt, säkerhetspolitik, det är som spegelbilder av varandra. här det, det, det ganska det långt. Livsstil, kultur, litteratur, musik kommer längre bak sen där. finländernas uppfattning om det här samarbetet i, i så här, globala lyckoundersökningar så, så sägs ju att Finland är det lyckligaste landet, men, och, och vissa påstår att det beror på det att vi inte förväntar oss så mycket. Och därför inledde jag här också med de här eh, negativa svaren här inledningsvis, och kommer med de här goda nyheterna till sist här. Så, så, att, att finländarna har en väldigt god uppfattning om eh, samarbetet mellan våra länder som ni ser här längst nedan. Och det har svenskarna också. Som ni ser, över 80 procent har en positiv bild av samarbetet mellan våra länder. Och i fråga om allmänna förhållningen till, till, det, till grannlandet här också mycket positivt. Fler än två tredjedelar har en positiv inställning till Sverige som land, oberoende också om, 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 om det här samarbetsdimensionen. Och, Svenskarna tycker ännu mer om Finland. Så, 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 så det här. Men väldigt mycket då, det, det är nog väldigt ömsesidigt det här positiva förhållningen. Och också det, det, det här trubbel, misvär, misär, motstå, motgångar och gett ännu tråkigare nyheter som krig i, i Europa. Så, Tyvärr för det ju då, ofta grannar samman men, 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 och det är bra att vi, vi känner oss starkare tillsammans på grund av så här yttre hot. Och igen påminnelse här om Menti. Och nu så småningom här in på, på, på tillit till forskare och vetenskap. Det här, den är väldigt hög. Vi, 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 har, vi gör, ställer den här samma frågan faktiskt också i Sverige, och jag ska få de, de resultaten här nu ännu de kommande veckorna, vi kommer att få det in i den här slutrapporten 20.9. Så de här, den här bilden och ett par till som jag visar näst är bara data från Finland, hur finländare förhåller sig till vetenskapen i Finland och vetenskapen i Sverige, vilken tilltro finländare har till forskning och forskare i Finland, här till vänster i bilden och i, i Sverige till höger. Och man litar väldigt mycket på, på vetenskapen och forskare i båda länderna. Och det är naturligt att man, man då i Finland svarar lite mera vet ej om angående forskningen i Sverige, för, för det är uppenbart att man, man, man inte alla då inte tycker att man, man har den kunskap att man vill uttala sig varken positivt eller negativt eller att man har en stark tillit eller en svag tillit. Så, så, som ni ser det, det ser det väldigt bra ut. det Här Och här har vi brutit ner det också då lite i, i, med tanke på vetenskapsområden. Och här är inga större skillnader heller mellan länderna, förutom att den här VTI biten är lite större, i en angående svensk vetenskap. Och Naturvetenskaper är här, väldigt lika också här. Och då tänkte jag, innan jag tar upp Gustav och Beate uh, att kommentera det här, så tänkte jag faktiskt bjuda upp min kollega Gunvor här och, och, och det här, kommentera lite grann de här resultaten. Och, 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 och det här, för här i enkäterna har vi också då resultat om, om gränsstängningarna några år tillbaka under pandemin. Och majoriteten i båda länderna anser ju att det var berättigade beslut. Här ser ni tre, nästan tre fjärdedelar i Finland och 66 procent i, i, i det här Sverige. Men då vi har brutit ner det här regionalt så ser vi att i, i norra Finland på båda, och i norra Sverige på båda sidorna om riksgränsen vid Tornedalen så var det väldigt mycket avvikande åsikter från det här stora här och det är något vi bör utredas noggrannare. Gunvor, hur vill du kommentera de här enkätresultaten i allmänhet, men kanske just de här gränshindren mellan våra länder? Finns det fortfarande sådana som är ett hinder eller försvårar det här samverkan och samarbetet med våra länder? Varsågod. Ja, ta tack, jag ska bara lyfta upp några liksom egna reaktioner på den här enkäten. Jag gör det också i ljuset av att vi har ju, trots att det inte har gjorts något sådant här systematiskt heltäckande barometerarbete som Janne just hänvisade till att vi kommer att publicera den 20.9. Som för övrigt är den dagen där beslutet om att grunda Hanaholmen skrevs under. Och det är också därför vi har, vi har valt den dagen för, för publicering av barometern. Det var alltså exakt 50 år sedan 20 september 1973. Ja. Så, så det där, jag menar tillit och tilltro till kunskap, forskning, fakta, vetenskap som ju kommer väldigt starkt fram i, i den här enkäten. Och jag tror inte att det finns någon anledning att tro att de svenska resultaten skulle avvika jättemycket. Så det, det är väl ett antagande i det här. Det är ju någonting som, som det där ligger som ett, ett fundament på något sätt för, för den här nordiska samhällsmodellen eh, som bygger på en tradition av starka folkrörelser, eh, fördelad makt, eh, eh, låga hierarkier och, och det där som förstås är ett resultat av, av århundradens samhällsutveckling. Så det resultatet i sig eh, kanske inte var överraskande, inte liksom nytt, men, men det bara stärker liksom, Också alltså uppfattningen om att när vi jobbar väldigt mycket idag, också på Hanaholmen, men det är också något som är ett enormt tema i relationen Finland-Sverige, det vill säga samhällsresilensen och hur vi kan stärka den. Där får vi ju väldigt mycket också det där, ska vi säga, åtminstone nya argument som vi kan använda i det arbetet. Det som kanske var det där överraskande, eller åtminstone lite nytt. Vi har frågat under ganska många år vad vill man samarbeta mest om mellan Finland och Sverige? Och det som har toppat under säkert de senaste tio åren så har varit försvarssamarbete. Och det är ju inte heller kanske så överraskande. Men beredskap har faktiskt inte funnits med överhuvudtaget. Så att beredskap, liksom, det att det toppar nu. Det liksom visar förstås egentligen inte överraskande, men det är nytt. Sen nånting som som jag tycker själv kanske är lite, lite roligt är det att det tycks finnas ett växande intresse för att lära sig och förstå om varandras historia. Och kanske framförallt just det att svenskar visar ett intresse för finsk historia. Vi brukar i Finland lite så där raljerande säga att Sverige är historielöst medan finländarna är besatta av historia. Och, och, det där, och Tydligen, så, enligt den här barometern åtminstone, så är det då svenska män som speciellt är, är liksom intresserade av att lära sig mer om finsk historia och, och det där också den gemensamma historien. Det som, som det där, Kanske för mig ändå den största överraskningen med den här barometern var, och då kommer jag till det här med, med gränshinder, att eh, vi som jobbar med relationen mellan våra länder så är det där Ja, det, det var väldigt trist att se under pandemin och när gränserna stängdes hur snabbt den här, eh, vad ska man säga, den publika diskussionen eh, blev otroligt negativ. Eh, sociala medier, också eh, ledande eh, medier, så alltså seriösa medier på, på ledarplats, till exempel Helsingin Sanholm att eh, Finlands största eller Nordens största dagstidning. Eh, det var inte bara kritik av varandras coronastrategier och det det ledde till utan det började liksom färga av sig på ska vi säga, negativa kommentarer om det andra landet. Och, och det där, jag måste säga det, det överraskar mig att det här narrativet omkring världens bästa grannar som vi också brukar kalla oss, att det förändrades så snabbt. Och det visar också på hur kört den här tilliten ändå är. Men Sen kanske den positiva nyheten, åtminstone om vi, om vi, om vi kan liksom tro på den här, det här barometerresultatet och tolka det rätt, så är att den där, det, det återgick väldigt snabbt. Och det är klart att Ukraina och, och Rysslands anfallskrig säkert var en väldigt liksom drivande faktor i det. Men det visar ändå på att den är väldigt robust, den där relationen. Men lärdomen av det här var Äh, åtminstone för mig, som jag har varit 20 år VD för Hanna Holmen och, och det där, anser mig ha ett ganska bra perspektiv på hur samverkan mellan två länder äh, fungerar, är att till och med i de bästa av situationer så är liksom den här relationen alltid kör. Mm. Tilliten är alltid kör och det är något du måste hela tiden jobba med. Så just det, den här, äh, det att det nu var så positivt och, och att äh, Också befolkningarna, till syvende och sist, då, tydligen i båda länderna ansåg att det ändå var rätt beslut som deras egna regeringar fattade att stänga gränserna. Då. Det tyckte jag var lite eh, intressant. Sen eh, det som inte är nytt, men som, som, som jag tycker också att det är lite, ibland lite vitsigt är det här att eh, det finns en väldigt positiv relation till det andra landet. Eh, Svenskar är också här lite mer positiva till finländare än vad finländare är till svenskar. Jag kommer ihåg en sån här undersökning som gjordes för många år sedan eh, som en släpvagn till World Value Survey, som ni säkert alla känner till, eh, där vi tittar specifikt på den bilaterala relationen. Och, och där fanns det en fråga där man frågade eh, både finländare och svenskar, eh, hur många av er som har en, en vän i det andra landet och, och det, där, eh, det var alltså över hälften av alla svenskar som hade en, en finsk vän. Men det, det var bara var tredje finländare som hade en svensk vän. Och då, då hör ju till saken att det finns hälften färre finländare än svenskar. Och, och det, det här säger förstås någonting om också den här mentaliteten. Eh, och, och det, det, det tycker jag att det här samma tendensen så såg man i, i den här eh, undersökningen. Eh, jag skulle än, ännu återgå till det här med, med samhällsresiliens och, och det där tron på fakta, forskningsresultat. Det, det här är nånting som jag tycker att, att det skulle vara intressant att se i en tidslinje. Eh, och det vet jag inte om, om, om vi har möjlighet att, att, det där, att göra nu i förhållande till de resultat som vi kommer att få både från Finland och Sverige på det här. För att, det är ju nånting som man tänker i den, liksom globalt sett, där vi trots allt ligger i topp äh, i, i våra nordiska länder. Och, och det där, att se just hur den, om det är så som, som det där man kanske då äh, kunde tänka sig när man ser på, på den polarisering och, och, den, den, det där. och också det där, ska vi säga, icke-faktabaserade argumentering som vi möter i, i det där, vår offentlighet. Uh, ibland idag, att den skulle, skulle vara det där det på nedgång. Men det, det kanske vi har forskare här som, som kan säga någonting om. Men kanske det här är sådana omedelbara kommentarer till, till mina reaktioner på den här barometern. Fint, tack Gunvor. Nu vill jag passa på att bjuda upp Gustav och Beate, varsågoda kom upp här och joina och, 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 och det här det finns en risk att Gunvoro måste rusa iväg till följande samtal om faktiskt <laughs> kultur som samhällsresiliens. Precis. Jag tror att, Oops, äh, jag här, Beate vill också tangera den frågan om en stund, men före det, Gustav vill du lite kommentera där det, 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 det tilliten till vetenskap äh, utgående från det vad jag just presenterade? Absolut. Eh, först tack snälla Janne, det var jättespännande att ta del av den här presentationen och eh, att ni har gjort den här undersökningen det är verkligen otroligt eh, roligt tycker jag. Första liksom, reflektion som slog mig i början av din presentation när du liksom, gav lite exempel på andra förtroendebarometrar och så där som har gjorts är ja. Och Som du nämnde, att det liksom är växande intresse för frågor kring tillit och så där. Jag tycker ändå det är intressant, att, för man kan lätt få uppfattningen när man tittar på liksom, hur stor tillit har X i förhållande till Y och så vidare att det är en sorts liksom, de popularitetstävling. Mm. Den här har större förtroenden Men jag skulle vilja hävda att det är liksom avgörande frågan om förtroende och blir mer och mer viktigt i mm. samhället idag, sett till liksom hur komplext liksom informationslandskap vi lever i eh, och hur situationer ställs på sin spets och vem man då mm. faktiskt har förtroende för och lyssnar till och vars råd man följer i olika situationer kan ja, men, till och med vara frågan om liv och död i olika fall. Så det är jätteviktiga frågor. Eh, från vår sida så har vi ju framförallt följt och varit intresserade av förtroende för forskare och forskning och har ju samma bild som ni ser också i er barometer, att förtroendet för forskning och forskare i Sverige är stort och stabilt och har varit det också över tid. Det är ganska svårrubbligt så att säga. Vi har följt det här i två decennier ungefär. Mm. Vi såg faktiskt under pandemin en förstärkning Eh, av förtroendet för eh, forskare, eh, vilket var intressant, det tänkte jag också på apropå den här eh, parallellen det gjorde till den här synen på Försvarsmakten, mm. att det gick från litet förtroende till toppförtroende mm. i två olika undersökningar, och att vi såg att förtroendet för forskare sköt i höjden precis i början av pandemin, mm. när man egentligen inte visste så mycket om viruset och hur vi skulle ta oss an, då såg vi förtroendeboosten. Och sen i takt med att kunskapen rullades fram och man utvecklade vaccin på rekordtid, då hade man kanske förväntat sig den stora förtroendeboosten, att forskningen så att säga levererade. Men då låg det kvar egentligen, på det var ingen större förändring i samband med det utan den stora förändringen hände i början. Och det tänker jag alltså att det har ju också att göra med det här att man, vi behöver sätta vårt hopp till mm. Försvarsmakten mm. kanske mm. idag och eh, forskarna är i samband med pandemin, och sån parallell gjorde. Eh, också spännande det här med synen på humaniora, tänker jag. Nu var ju det resultat från Finland som du visade, för det har ju vi följt också med ett särskilt intresse, synen på humaniora och förtroendet för humaniora bland svenskar. Och det vi har sett där när vi frågar om förtroendet för forskning i humaniora är att det är en ganska stor andel som inte har någon uppfattning om sitt förtroende. Betydligt större andel än ni kunde se faktiskt här i Finland. Så därför ska det bli jättespännande att ta del av de, när ni får in era data från de svenska respondenterna Exakt. i den här undersökningen och se om det är överens. En möjlig förklaring kan vara att själva begreppet humaniora, alltså i Finland, är mer bekant, eh, för det vet vi är en liksom, viktig faktor i Sverige att man inte riktigt vet vad man, själva begreppet handlar om. Om man preciserar det till att handla om historia, eller litteratur eller konstvetenskap så blir det lättare så att, säga, att svara på frågan. En sista reflektion, om jag hinner. Just apropå skillnaden mellan Sverige och Finland så följde vi också under pandemin förtroendet för olika yrkesgrupper som uttalade sig om viruset. Vi upprepade mätningar under pandemin. Och där kunde vi se en ganska tydlig fördelning där man hade störst förtroende för sjukvårdspersonal och forskare som låg starkt så att säga, under hela pandemin, följt av myndighetspersoner, som Folkhälsomyndigheten då framförallt liksom förstod sig som i Sverige, och sen politiker och journalister betydligt längre ner. Men det gjordes en liknande undersökning i Finland av Esa Väli mm, grupp mm. Med, som ställde på precis samma sätt som i Sverige. Och de såg samma resultat, med en viktig skillnad, att förtroendet för politiker var starkare än för expertmyndigheterna mm. bland finska Så det var en tydlig skillnad mellan Sverige och Finlands uppfattning där, vilket jag tyckte var spännande, för politikerna i Sverige och Finland gjorde ju också olika är vägval där och i förhållande till sina expertmyndigheter. Får jag kommentera just det här ja. väldigt kort? Och sen vet jag att du måste få tid. Politikerna i Finland och Sverige hade helt olika roller. Ja. I Finland så var politikerna på, i presskonferenser varje dag ja. och fattade beslut ja. medan svenska ministrar inte får fatta de besluten. Precis. Det, det har egentligen att göra med myndigheternas olika status i våra länder, mm. juridiska status mm. ganska långt. Men Beate, varsågod. Du har fått vänta på tur här, men nu. Ja, det är, tack så mycket och tack för den här liksom väldigt intressanta presentationen och just om det här med, med tillit till kunskap som är så viktigt. Och, ja, jag kommer från tankesmedjan Humtank och, och vi jobbar, vi är liksom humanister från 14 olika lärosäten och jobbar egentligen på olika sätt med hjälp av rapporter, med att delta på seminarier som här på Almedalen och genom att blogga på vår hemsida genom att, att stärka eh, humanioras eh, roll och synlighet i sam samhällsdebatten. Som kanske också komma att Humtank grundades för tio år sedan, kanske hänga ihop lite grann med det som eh, du, Gustaf, precis pekade på i de här svenska resultaten, att det finns eh, Ja, eh, i Sverige inom vad man uppfattar som vetenskap en väldigt stark naturvetenskaplig eh, tradition eller en uppfattning om att eh, bilden av vetenskap och forskning är naturvetenskapligt mm. präglad. Eh, vilket, gör, vilket förklarar de här eh, siffrorna och det var därför väldigt intressant för mig att se att siffrorna till eh, tillit till explicit humaniora var högre i Finland än de var i Sverige. Där den delen som sa, eh, som svarade, vet ej, har ingen uppfattning, är eh, större. Och jag tänker också det vore intressant att se om det kan för, ja, hur det ser ut i andra länder som har en annan beteckning mm. eller liksom, talar om hur man gör på annat sätt. Jag kommer från eh, Tyskland där det också finns liksom en annan eh, ja, humaniora kanske i sig i samhället är starkare. Men oavsett tror jag hur, um, hur de här skillnaderna mellan länderna är så tror jag att det som vi jobbar med handlar ju också om att förklara i, um, i samhället uh, humanioras roll uh, i det här i att stärka tillit till vetenskapen men också stärka um, Ja, att, att stärka den här samhällsresiliensen som du Gunvor pratade mm. om. För eh, ett, ett av skälen varför det i Sverige i alla fall finns eh, folk ibland har lite svårt, har en annan uppfattning om vad... vad Ja, att humaniora kanske inte riktigt är det Vad man förväntar sig eh, som vetenskap. Att man ser vetenskap som liksom medicin, naturvetenskap, men inte liksom litteraturvetenskap, filmvetenskap. Det, inte, det uppfattas inte riktigt som eh, lika viktigt. Det är kanske intressant, eh, men att man inte liksom... Eh, se det liksom som, som eh, forskning och där har vi kanske eh, har en viktig roll att föra fram den betydelsen som den sortens vetenskap eh, har som inte handlar så mycket om kanske eh, nya eh, rön, att utveckla nya eh, eh, nya innovationer, men att använda, att utveckla perspektiv, att kanske inte utveckla nya produkter, men att utveckla nya begrepp för att förstå sig på människan och på människan i samhället. Mm. Att äh, en... Äh, en dansk humanistisk är en kollega som jobbar i en dansk tankesmedja har myntat begreppet om att humanister de jobbar med liksom den begreppsliga eh, infrastrukturen i mm. samhället. Att mm. utan humaniora så har vi inte ord som diskurs. Vi har inte ord som eh, genus även om det är nu, nu för tiden väldigt eh, omdebatterat i, i vissa eh, kretsar. Vi har det är humanister som tar fram de här orden som gör att vi kan tala om hur vi är med varandra. Mm. Um, en kognitiv infrastruktur. Ja, ja, och det är den som vi måste synliggöra. Och också att eh, du pratade om, om betydelsen mm. av, av fakta och att tilltro till fakta som är väldigt viktigt, som vi ju ser i det här med eh, hur desinformation och konspirationsteorier sprider sig. Samtidigt skulle jag säga att jag i min forskning, och det är humaniora kan bidra det är ju också att lyfta fram det här mångfald i perspektiv, mm. att kunna se att flera perspektiv, flera eh, perspektiv på eh, skeenden finns och behövs, att det inte alltid måste vara ja och nej och att vetenskap inte bara är, eh, ja, Ja, det, det finns eller det in, inte finns, det är sant eller det är inte sant. Det är ju det som blev också så förvirrande under corona, att man ibland inte visste mm. och att det som man trodde sig veta efter ett tag blev förskjutet. Och att den sortens av, skulle jag säga, komplexitetstolerans, mm. det här att stå ut med att inte veta och stå ut med att kanske eh, det finns olika perspektiv på saker. Det är, jag tror att humanister är väldigt bra på det när de pratar om sina ämnen och i seminariedebatten som vi har, den diskussionen som man för om film och litteratur, men det är den sortens eh, debattkultur som jag tror humanister måste föra in i det offentliga samtalet som i media och i politiken väldigt mycket är präglat av ja eller nej, vinnare eller förlorare. Är det rätt eller fel? Eller, och, och istället stå ut med att vi behöver höra alla sidor mm. och vi behöver, ja, vi behöver stå ut med att det är komplext och att det inte alltid, allt går ihop. och där tror jag hur man gör en väldigt, väldigt eh, viktig roll i hela det här. Eh, tillit att förstå att tillit också inte heller är att jag liksom litar blind på någon utan är också en väldigt komplex företeelse. Mm. Hur jag går tillväga, hur jag väljer att lita på eh, folk. Så det, eh, det, det är den sortens eh, resiliens och komplex resiliens som, som, ja, som, som är bra man kan stärka. Fint. Mm. Tack Beate. Hur är det med Menti? Har vi fått några frågor på Menti? Mm. Ja. Ja, vi har fått en fråga här, men jag tror vi har svarat på den. Det gäller just den här skillnaden, det var 10 lägre um, intresse i Finlandernas intresse uh, för Sverige jämfört med svenskarnas intresse för Finland, var det inte så? Mm. Och då var ju det lite tankar runt det. Ja. Um, ja. Jo, Gunvor kan läsa tankar också, Mentis tankar digitalt, så, så hon besvarar den frågan fint. Har eh, publiken några frågor här? Fysiska publiken? Eller den digitala för den delen, ni hinner ännu ställa frågor via Menti, eller om ni vill vara modiga här och greppa micken, kommentera. Eller vill ni kommentera varandra, eller har ni ännu något att tillägga här till, till presentationen och undersökningen? Skulle kunna bara jättesnabbt liksom, associera det vidare lite till det Beate precis sa. Först tyckte jag att komplexitetstolerans var ett sånt ja, fint Jag måste också ord. notera det. Måste jag liksom, skriva upp det när jag kliver av här? Nej, men jag tänkte just på liksom, hur man åras viktiga roll och liksom, som del i större samhällsutmaningar också och liksom vikten av att föra in humanistisk kunskap mm. i olika... så kommer Jag bara tänka på, jag såg en sån här inlaga i det var Dagens Nyheter i Svenska Dagbladet som handlade om självkörande bilar där det var liksom ett liksom större reportage eh, på några uppslag eh, med hjälp av AI. då, där De hade liksom verkligen intervjuat många teknologer och ingenjörer som beskrev hur den här tekniken fungerar och så vidare. Men sen kom de in på då att de här bilarna behöver ju göra en massa val, alltså när de ställs inför olika situationer, etiska val eh, som då behöver programmeras in i, i förväg. Och när de skulle liksom ta upp den här frågan, för det ingick också, då hade de gått ut på liksom, till mannen på gatan eh, och frågade, så gjort en sån liksom enkät. Hur tycker du att man borde förhålla sig till? Och det kunde jag verkligen så tänka när jag såg det där, att liksom, här finns det liksom ett Liksom, akademiskt liksom, område som har studerat de här frågorna i 2000 år liksom, kring etik. Varför frågar man inte dem? Alltså, varför lyfts inte de humanistiska forskarna? Jag tänker både liksom, att ur journalistens synpunkt, att man liksom, inte riktigt finns på näthinnan, att de här liksom, frågorna finns, men också humanisternas synpunkt, att det är viktigt att liksom, räcka upp handen och mm. ta sin plats i de här typen av debatter. Mm. Det behövs ett närmande från båda hållen. Ja. Ja. Ja, och det är nog det de, de som jag också tror att de, de här liksom humanistiska liksom egenskaperna som man som humanistisk forskare har. Jag tror väldigt många ser det att de bara har det inom sitt ämne men att där vi måste liksom träda fram och, och lyfta in de här perspektiven. Eh, som sagt, i samhällsdebatten, i interdisciplinär forskning. Jag tror det rör väldigt mycket på sig. Man ser ju till exempel när Googles vd mm. uppmanar eh, teknikstudenter på på, eh, Karolins, eh, på KTH att inte bara studera programmering utan också ta kurser i humaniora. Eh, att mm. när eh, AI sviden, när de eh, utvecklar eh, artificiell intelligens, att de, de tar in humanistiska forskare för att få med det här tankesättet, att det du säger i algoritmen, mm. eller in, där det är inte algoritmen, i det här liksom sättet hur, um, att, att, att få med det här i de här träningsdatorna mm. För det är det som är så oerhört viktigt, att vi får med de perspektiven i den teknikutvecklingen som finns och just uh, um, Också att acceptera att de... de ja, hur löser man det här? Alltså att De frågor som inte är lätta att besvara i ja och nej eller ett och noll mm. i den digitala infrastrukturen. Det här som ligger mitt emellan... Mm. Mm. Eh, det är en väldigt stor fråga och där är det extremt viktigt att humaniora inte glöms bort och att man både ser det från beslutsfattarnas sida men också från humanisters mm. sida att det är det här som vi verkligen eh, måste bidra. Man brukar, liksom, jag tror journalister tycker väldigt ofta att liksom, humanistiska forskare är lite jobbiga. Man ställer dem en fråga och så säger de att ah, det beror på. <laughs> det är inte så enkelt. <laughs> det är, komplext. Men jag tror det är exakt det som behövs eftersom humanister är de som kan ställa de frågorna som de andra inte kommer på. Mm. Får jag bara inflika att jag tycker nu när, när Sverige satsar enormt mycket på det som ni kallar beredskapslyfte mm. så skulle det vara väldigt viktigt att de här argumenten som ni nu framför här och hela äh, ska vi säga, kulturens roll och humanioras roll i också äh, stärkande av samhällsresiliensen, ja. att det inte tappas bort. Och jag tror att om inte sektorn själv är aktiv så, så, det där, så sker det lätt. Mm -mm. Ja. Kunskapens låga brinner inte ut, men tyvärr är vår tid slut. Jag, jag tackar er här på scenen, Beate, Gustav, Gunvor. Och jag vet att Gunvor ska sig vidare till Kultur i Almedalen på länsteatern. Om ni vill höra mer om kultur som samhällsresiliens, följ henne dit. Men här kommer vi också att ha ett underbart program resten av dagen. Det fortsätter om en halvtimme här. Minns du, Gustav, vad som händer då? Ja, det är Wikimedia som ja, börjar här 9.30. Ja. Ja. Mm. Och jag tackar publiken här i Visby och digitalt på, på, i cyberrymden. Stort tack till er alla.